Välkommen till Överklassens svenska ölkanalen. Idag ska vi dricka alkoholfritt. Det är en blåbärssoppa från Omnipollo. Jag säger, kommer fortsätta säga Omnipollo. Jag vet om det säger att man ska säga Omnipollo, men nu bor jag i Sverige så jag säger Omnipollo. Tänker fortsätta göra det. Sue me. Jag har köpt den här på ICA Maxi, Eskilstuna. Blåbärssoppa. Pale ale brewed with blueberries and vanilla. Bryggd av Omnipollo på The Proof Brewery. Inte kapacitet att brygga i sin egna kyrka, allting. Så när man väl tar steget och... Ja, nej, jag släppte Rickard. Det är ingen, måste inte påpeka det. Loch Christi, det vet vi. Vete med allt havre, med allt råg, humle, gäst, blåbär. Rätt så mörkt här. Förvaras torrt och svalt, det skiter vi. 33% 0,3 ICA Maxi. Jag har... betala 34,90 för den här. Hoppas att den levererar. En alkoholfri som kostar 34,90 måste ju vara jävligt god, annars är det lite av ett fail, kan man väl säga. Men om ni på jo, så är det ändå. Kan sina grejer. Använder ofta mycket hittepå grejer. Det kan bli både bra och dåligt. Såna här grejer kan de ju göra speciella. Ja. Alltså jag knycker åt min bild. Det blir rätt så schysst mot den där duken som är med det ljusa i bakgrunden, om jag får göra det. Om jag då inte trycker på galleriet och väljer kamera istället. Ursäkta, jag måste flytta. Det vart för mycket stolar i bakgrunden. Så kan man inte ha det. Det där blir nog bra. Så, den ser ju väldigt blåbrig ut kan man säga. Som blåbärssoppa. Så att... hoppas att det smakar både lite humle och blåbärssoppa, annars blir det ju lite av fail, för då kunde man ha druckit, vill man ha alkoholfritt och blåbärssoppa, kunde man ha köpt en blåbärssoppa från Ekströms för 10 kronor till exempel. Men nu har jag valt att köpa en blåbärssoppa för 35 kronor från Omnipollo. Ja, då får den vara god och smaka lite öl och inte bara. Titta vad långt bort den där kom. Kom inte in i bild och ställa den där. Ja. Syrliga... ja, nu är det, säger de ju blåbär, så då är det väl där. Jag tycker dock att det doftar lite svarta vinbär. Men det kan vara lite samma ton och färg där, så att ja, okej. Doften säger bra, doften säger bra. Säljstart 20.901, det vill säga, ja det är skitsamma, det beror på när ni tittar. Eller datumet är samma, ja. Nej, spännande, hej. Blåbärssoppa och vanilj. Då är ju frågan. Och det är gott, det är det ju. Det är ingen snack om saken. Men då är ju frågan om, kunde jag inte lika gärna haft i lite vanilj i en vanlig blåbärssoppa? Nej, det kunde jag inte. Du har en fräschör här. Det är inte så mycket öl. Jag hade kunnat... nej, humlekaraktären försvinner när man har gjort på det här viset. Hade man väl haft den här... däremot kunde man ju ha höjt syran för att få... där kunde man ha gjort det. Då hade den lirat lite bättre. Nu blir den nästan lite... ja, jag skulle vilja haft upp syran lite. Då hade det här varit jävligt bra. Jag säger inte att den är dålig, men vad ska vi hitta då? Bärig, något syrlig smak med tydlig karaktär av blåbär, inslag av vanilj. Ja, det var väl ungefär precis vad jag sa. Något syrlig. Ja, det skulle inte ha stått syrlig. Den skulle ha varit syrlig helt. Men då å andra sidan kanske man inte kan säga blåbärssoppa eftersom den är lite så sötare då. Antappsnittet 3,7. Jättehögt för en alkoholfri skulle jag vilja påstå. Ratebet 3,3, men det var bara en rating också så det kan vi glömma. Alkoholfri upplevelse, ja. För 35 kronor. Ni har hört mitt resonemang.
U-Design själva. Visst, den är god och trevlig. Men hur många öl för 35 kronor väljer jag framför den här? Många. Inte om jag ska köra dock, men ja. Ah, ja. Ni har hört mitt resonemang. Jag vet inte, jag kan inte bestämma mig det, vad jag ska tycka egentligen. Lite högre syra hade vi haft. Den är fräsch. Den är okej. Okay. Vad sätter jag för betyg då? Jag sätter 3... Sätter 3,5 då. För en alkoholfri. Ja, men då gör vi det då. Och vi ska väl tacka. Det är ju såklart massa hittepåämnen här i. Men vi ska väl ändå tacka om ni båda. Det är ändå en rätt så trevlig. Det är ingen snack om saken. Bra jobbat. Aja.